Då ska vi se vad det här blir. Jag får ta och titta på täljare och nämnare var för sig. Så jag skriver likhetstecken och här får jag då 4 och sen 3 plus 4, 3 plus 4. Och här så får jag 4 och så lägger jag ihop de här, 2 plus 5. Jag använder alltså den räkneregeln. Sen så räknar jag ut vad det här blir. Så då får jag kvoten 4 upphöjt till 7 delat med. Och här då 2 plus 5, det blir också 4 upphöjt till 7. Och om täljare och nämnare är likadana så blir den här kvoten 1. Ett annat sätt att se på det här, det är att använda den här räkneregeln. Så får jag 4 upphöjt till den exponenten minus den exponenten. Så då får jag 4 upphöjt till 0. Och då använder jag den här räkneregeln som säger att någonting upphöjt till 0, det är alltid 1. Så 4 upphöjt till 0, det är 1.